Ja, visst. Välkomna till Lyssna. Som jag fick reda på precis för 20 sekunder sedan att den här grejen hette Lyssna. Så påläste jag. Så att den här iPad-grejen som ni ser här nu, det är inte att jag är organiserad utan det är snarare motsatsen. Jag heter Murat Dahl. Jag kommer hosta er lite. Jag kommer vara med lite här längs vägen och liksom säga lite saker. Jag kommer kanske vara dina ögon, dina öron. Jag kommer vara den lite enklare rösten i rummet. Men det säger jag öppet för att jag är oftast inte den enklare rösten i rummet. Jag är oftast den som går in lite för djupt i grejer. Andreas där borta skrattar för att han vet exakt vad det handlar om. Bredvid mig har jag Mos. Dava. En liten applåd för herren. Och bredvid honom har vi ännu en eminent person. Identity. Edwin. En stor applåd. Jag kommer inte göra en sån här introduktion där jag håller en 3 minuters introduktion för Mos. Utan vi kommer trilla in i grejen direkt och börja snacka om det direkt. Och frågorna direkt. För att vi ska snacka om din skiva som heter Paramnesia. Och kan du säga vad det namnet innebär? Det betyder, det är en benämning på ett ord för om man har en förvrängd bild av sina minnen. Distorted illusions of memories. Enligt Oxford. Är det under en... nu lånar jag bara ord från engelskan. Är det under en influens? Är man i ett stadie av en substans? Eller är det bara ett psykiskt tillstånd? Ett tillstånd. Okej. Tillstånd, ja. Okej. Och är det några andra anledningar som har lett dig till att döpa den till just Paramnesia? Finns det några särskilda anledningar? Främst för att jag tyckte att det passade in med konceptet till albumet. Och att jag försöker berätta lite av en historia av förvrängda minnen. Och därav också hur omslaget ser ut. Att det är lite suddigt. Också val av typsnitt också. Jag har omslaget där förresten. Om kameramannen kan zooma in på den. Exakt. Ska jag göra såna grejer förresten? Så här, om kamera, är det tillåtet? Jag har ingen aning om hur produktionen går till här i det här rummet. Vad det är för saker som kommer synas. Zooma in. Du kan absolut göra det. Ezana förresten, som är producenten, en av producenterna här. Den rösten kommer ni höra och inte se kanske i kameran lika ofta. Jag tror jag syns igen. Du gör det? I en kamera. Du har en liten sån. Ni vet, Jay Leno höll jag på att säga. Jimmy Fallon brukar ju ha sin sån här sidokomiker som brukar fylla i. Men vill du berätta lite mer om vilka det är som är på fotot där, Mos? Ja, gladeligen. Det är mina 2 bästa vänner, Aron och Lydia, som också råkar vara i publiken faktiskt. Så ge dem en applåd. Ja, vi var i Budapest var vi. Jag hade precis flummat in i analog fotografering. Så jag hade köpt en kamera på Tradera för typ 200 spänn. Och så köpte jag en svart och vit rulle. Och så försökte jag lära mig kameran. Och då satt vi på en restaurang, kommer jag ihåg. Och så satt Aron och Lydia bredvid mig. Så fotade jag dem. Det här var 2020 var det nog. Och så fotade jag dem och sen så framkallade jag bilderna. Sen så har den legat på min hårddisk ett tag. Och sen så började jag flumma in på hur jag vill att artworken ska se ut. Och så har jag alltid tyckt att den bilden på dem har varit lite speciell. För jag fångade dem när de skulle visa varandra lite kärlek och kramas. Så det blev lite av en suddig... Det var som att de var i motion liksom. Jag vet inte vad jag hade för inställningar på
på kameran. Är det i relation till en låt som du har i skivan som har gjort att Aron och Lydia har hamnat på omslaget, eller är det bara en lite mer abstrakt känsla som blev anledningen till att... Det är dels för att jag tyckte att bilden passade in i själva konceptet för albumet. Men också konceptet av albumet är ju också en längtan efter någonting. Och ni som känner Aron och Lydia, de är ett väldigt stabilt och fint par som har 12 år på 13 till och med. Säg till dem. Jag har alltid sett upp till hur de har liksom fört sig i sin relation till varandra. Deras sätt att visa kärlek. Så jag bara tyckte att det var fint. Det var väldigt passande. Och det passade in i någon, liksom, kanske den övergripande känslan av skivan. Nu ska jag inte projicera massa subjektiva... Faktum är att jag inte har hört skivan. Det var lite, jag gjorde det lite aktivt, ett aktivt val att inte lyssna på skivan innan för att jag ville få första intrycket här på plats. Skitfett första låt, by the way. Eller det kanske inte är första låten. Vad hette den låten som spelades i början? Me and You heter den. Och vilket spår är det i den kronologiska ordningen, höll jag på att säga? Det är det tredje spåret på A-sidan, ja, exakt. Har vi någon särskild anledning till att vi kör dem i en annan ordning än de kommer i? Nej, men detta är den senaste singeln, eller hur? Ja, det stämmer. Exakt, så vi bara valde som en bra start. Okej, det här är liksom en av singlarna, så att säga. Och kommer det vara några andra låtar som är singlar på samma sätt? Alltså kommer du ha några... Och kommer alla låtar vara det, eller hur har du gjort det upplägget? Det är 3 singlar som är planerade, varav 2 stycken är redan släppta. Den första singeln släpptes för 3 veckor sedan. Och den gästas av Ebba Osman, som är en trombonist, jazztrombonist. Och hon kör blås på den låten. Och sen så har vi en 3:e singel som släpps nästa fredag. Ja, nästa fredag. Jo. Jag tycker, ska vi lyssna på den med Ebba Osman? Ja, jag tycker definitivt det. Gärna på den. Så får vi lite kontext. Nej, absolut. Wonderful. Fett. Mycket bra. Berätta lite om Ebba som är med i den här grejen, Mos. Hon gjorde en sak i detta. Vad är det hon gör i den här låten? Hon spelar trombon. Det är väl ett ganska stort instrument, eller? Ja. Är det den som är... Jag blandar de här blåsinstrumenten. Är det den som är liksom... Den ser typ ut... Ja, eller exakt. Den man drar, som inte har några fasta... Visst är det? Är det den? Ja, det är den. Okej, det är inte den här som är under... Okej, bra för oss. Tuba, bra för oss kultiverade och veta det. Blåsinstrument. Härligt. Ja. Nu har vi fått det slaget först. Tack, jag lärde mig också nu. Det är den. Det är den, mannen. Det är den som man kör så. Ja, hon spelar trombon på den. Jag och Ebba... jag har faktiskt aldrig träffat Ebba. Det är ganska roligt också. Jag har sett henne på scen när hon spelade. Hon är med faktiskt i Broder Johns band. Okay. Så när hon var på turné när Broder John var på turné i Malmö så såg jag henne live. Vi skulle träffa på varandra, men det blev inte av. Det är en sån modern grej att man inte ser de artisterna som man samarbetar med. Det är en klassiker, speciellt nu. Jag har många sådana exempel. Vad ligger din ratio på av dem du har träffat och inte träffat, om vi sätter det i procent? I mina släpp liksom? Av dem du har samarbetat med? Jag skulle säga 80-20 ratio. 80% träffat? 80% inte träffat. Inte träffat? Det är speciellt så, alltså, i beatscenen i alla fall har det varit så att
det är mycket, man ger varandra kärlek online och fuckar med varandra online, men sen så bor kanske folk lite överallt och sen så passar man filer emellan. Det är väl mer smidigt ibland för people got regular lives too, jobs. Det är det. Det är också jag tycker det är och som att det inte hände innan. Alltså det hände ju också innan där, när man faktiskt var fysiskt på plats på en studio. Alltså innan kort förklarat internet, quote on quote. Så var det ändå att någon punchade in lite grejer innan och sen så kom någon annan in efter. Så att det är ingen ny. Ja, det är en vanlig grej, speciellt just i den scenen. Folk. Men jag tycker också jag tycker det är fett att vi har möjlighet att göra den grejen. För nu kanske du har en anledning till att dra upp, antar jag nu när du sa att det var Bror John och kompani som är från, som att det finns en del av Sverige som är under oss liksom, de som är där uppe någonstans. Så har du en anledning till att dra till där hon är och där hon spelar och kanske delta i hennes scen och hennes yta, så att säga. Absolut. Så att det är ett fantastiskt sätt att kunna knyta det bandet. 100%. Hur det samarbetet blev till var för att jag har en gammal klasskamrat till mig. Jag läste musik och eventmanagement i Kalmar för 10 år sedan. Så var det en kille som heter Robert som just nu jobbar på Playground Music. Och han... Ebba är signad till Playground Music, om jag minns det rätt. Är det fortfarande Malmöbaserat Playground? Jag tror att kontoret här inte finns längre. Men jag tror de är mest i Stockholm nu. Så Robert jobbar på Playground Music och hon höll på med sin skiva som heter Be Free, som släpptes under förra året. Som också blev Grammy-nominerat faktiskt. Så shoutout till Ebba för den. Jag är med på den skivan på co-produktion för att hon hade letat efter producenter som är lite inne i lo-fi-scenen. På hennes skiva då? På hennes skiva, ja. Så fantastisk skiva, skitduktig är hon. Så jag la lite krydda på den. Det var jag och en annan ganska etablerad producent som heter Flowfills. Han är också med på skivan. Så det var så vi började snacka. Och sen så därefter så hade jag den här låten då. Men den var ganska tom och jag kunde höra att det hade varit nice med lite blås. Så jag skickade låten till henne och sen så ett par veckor sen efter det så skickade hon. Hon bara spelade live på hela. Så jag tog inte alla delar som hon spelade in. Och jag rörde faktiskt om lite i några delar av hennes inspelningar för att jag skulle få det att passa så som jag ville. Det är väl en klassisk grej också. Man liksom spelar in mer än vad man behöver, ger mig så mycket du bara kan och sen så tar man de bitarna som man faktiskt gillar i det. Jag tänker ställa en fråga till för att jag vill veta detta. Och sen kör vi nästa låt kanske. Finns det, för att man hör tydligt att det är en viss stämning du är ute efter när du gör din musik. Är det några speciella ritualer, några speciella liksom förberedelser du gör mentalt för att komma in i den stämningen? Inte riktigt. Jag kör ju bara... jag har hållit på med det här så länge nu så att... Och jag känner att jag har börjat utforma en stil som är lite min egen. Just att det kan... Inte alla låtar kanske, men en större del av mina låtar är vad jag försöker i alla fall förmedla lite av en melankolisk, nostalgisk känsla. Och i det här fallet så blev det lite av en röd tråd som jag var ute efter. Det är mycket, för er som har lyssnat på min musik, allihopa där ute, eller ni får, så är det, jag samplar ju mycket piano, liksom. Piano, jazzpianister. Är det något speciellt? Är det just pianot? Du lyssnade på det aktivt, just pianoinstrumentet. Är det någonting som du är liksom lite förprogrammerad till att snappa upp?
Ja, är du ute efter det aktivt? Ja, i och med att när jag letar efter skivor så går jag ibland ofta på så här solo jazzpianister och det har varit en återkommande grej. Sen så söker jag mig till annat också. Men det har jag märkt har varit en röd tråd i mina produktioner. Det har jag också märkt. Så är det ju. Ska vi lägga... Får jag bara avbryta? Jag blir nyfiken på tal om melankolin och det. Jag är lite nyfiken på Aron och Lydia. För, jag är nyfiken på det tillfället där. Alltså hur mycket av det ni ser, eller av det ni upplevde i det tillfället, om ni minns det liksom. Hur mycket av det är representerat i den här beskrivningen om melankoli och nostalgi eller om det ens är det. Och om inte det är relevant, bara berätta lite om det tillfället. Kan jag dra ut den? Boom. Alltså som jag sa det, alltså, när jag minns det tillfället, det var ett ganska nice tillfälle. Vi satt liksom... Vi var på en bar. Ja, alltså det var en nice restaurang. Jag hade fått tips av ett barn om... jag hade frågat om typ så ungerska efterrätter. Hon hade tipsat mig om en typ vaniljsoppa med någonting man skulle ha i. Så vi hade det ganska nice där och det var typ billigt så vi hade råd att köpa en massa grejer. Så vi gjorde det. Men som jag tolkade så är det väl mer liksom... hur bilden är fångad. Att den är liksom, den syns inte, man ser det men det är liksom hazigt och suddigt. Och liksom så här hur man... ja, men när man minns tillbaka saker så är det ibland lite hazigt och förvrängt. Det ska tilläggas kanske att det här är en kroppad bild också. Så den är inzoomad. På originalbilden så ser man ser bordet och man ser bakgrunden, stor bakgrund av den här restaurangen, baren som vi var i. Så det är en inzoomad version av just den originalbilden. Ja, så det var liksom inte så supermelankoliskt och dystopiskt när det väl hände. Men vi skulle festa, vad fest. Men till de som inte känner till story, så när man tittar så kan det tolkas som ett förvrängt minne. För man inte är 100% vad som händer. Det jag tycker är nice också. Ja, och det går också in i hela skapande processen. Det kanske inte alltid man har en direkt idé om det du vill skapa. Men sen så fångar du någonting och därefter börjar kanske konceptet för ett album eller för ett projekt komma fram. Och jag tyckte att den bilden funkade bra i det sammanhanget. Så, och den togs för 4 år sedan. Så. Tycker jag vi kör nästa grej. Ja då. Absolut. Vi vet ju vem som rappade här. Vi vet ju vem det var som rappade här. Men ni där ute kanske inte har helt koll på det. Det var Identity som sitter här i soffan. Ännu en liten... Exakt. Det var någon som var... Exakt. He's in the house! Tack. Put your hands up! Nej. Hey. Ingen Fat Man Scoop här. Rest in peace, Fat Man Scoop. Faktiskt. Vill du berätta lite om... Nu kommer jag inte gå in i låten faktiskt. Utan jag vill höra lite om din dynamik med Mos, Edwin. Du får öppet fält här. Vad gillar du? Dynamiken i studion per se när vi skapar eller allmänt. Vad tänker du på först när jag säger dynamiken mellan dig och Mos? Jag tänker på hur vi träffades. Det var rätt ball. Min syster. Vi brukar exchangea musik. And she knew I was into beats for a long time. Så hon bara visade mig lite nya producenter som vanligt. Det var Flowfields var en av dem. Ska vi se. Mr. Carmack. Och typ 1-2 till. Och sen en tredje färde var Mos Dawah. Men hon säger inte till mig att han är i Malmö. Så jag lyssnar. Jag tror att...
Det bara ingår i de vanliga tipsen. Exakt. Och så på fjärde plats. Mr. Carmack ändå liksom 2:a och sen är du... Och det var inte någon speciell ordning heller. Hon bara tog sina favoriter liksom då. Så jag bara... jag hade inget inspelat färdigt om, men jag freestylade. That's my main element. Så jag freestylade. I was scrubbing the floors at Chicken Cottage. Satte på mina beats. Och han var i den listan. Next to Mr. Carmack och Pete Rock och DJ Premier. Och det fortsatte typ 2-3 veckor. Och sen bara, så du vet, jag känner han. Och han är i Malmö. Och, what? Malmö. Ja. Så pullade upp typ 2-3 dagar senare på något event. Träffa hela what would become Alley Cat. Syrran tryckte in mig en kör rappa, jalla. Han blyg kille. But I did. Freestyla framför honom och så bjöd han in mig typ 2-3 dagar senare i studion. Det är en sjuk kemi alltså. Det är en skitfett kemi. Natural. Och live också för den delen. När jag har sett det live så tycker jag att det är där ni två skiner som bäst faktiskt. Absolut. Såklart kan det vara skitfett att lyssna på det så här. Och det är det. Men den riktiga magin tycker jag händer när det är live liksom. Jag håller med där. Vad har du för input på det, Mos, om er dynamik? Jo, lika mycket som han var överraskad över att jag bodde här eller vem jag var, så var jag också skitimponerad över... Jag tror jag såg klipp på Edvin när han freestylade till mina beats, som du brukar lägga upp klipp på Facebook. Ja. Han satt i bilen och freestylade till mina beats. Okej, så inga så här små audio... Nej. Utan det var du skickade klipp ändå till honom för att... Fanns det någon särskild anledning till att det blev just klipp? Var det någon... Alltså... Som jag hade inget inspelat. Det var inte... I wasn't trying to go no influencer way eller content. Jag bara freestylar så mycket. Och så här. Jag ville satsa på det, men så ville jag dela med mig. Och Facebook var den enda plattformen då som jag tänkte på. Jag hade typ ett community av människor som ändå lyssnar. Och så här. Så jag bara laddade upp random videos från 30 sekunder till 1-2 minuter. Och så en av dem blev med hans beat. Jag tror det var Musti som typ taggade. Eller ja, exakt. Det var Mustafa. Gemensam vän, ja. Och sen efter det så sågs vi i studion någon gång. Vi spelade in lite låtar. Det här var nog 2017, tror jag. Något sånt. Och sen därefter, varje spelning som jag hade så kallade jag alltid på Edvin och sa att... För när jag DJade då och även till stor del idag, då spelar jag mycket instrumentaler och fokuserar på liksom beats under mina set. Och då sa jag alltid till Edvin och bjöd alltid dit Edvin, inte... Då var han kanske inte nödvändigtvis på line-upen, utan men jag sa alltid, det kommer alltid finnas en mic där, vill du hoppa in och kicka så är du välkommen. Och så dök han upp varje spelning. Han passar på. Take notes. Och tror man landade en spelning i Rumänien. Ja, vi åkte till Rumänien, spelade där några gånger också. Och det här är det sjuka med Edvin också. Och det här visar också på hur bra freestyle-rappare han är. Vi hade ett gig i Cluj, som är lite av en studentstad i Rumänien. Cluj-Napoca. Ganska nära Transylvanien för er som är geografiintresserade. Så körde vi. Jag körde ett beatset. Edvin var där. Denna gången var Edvin faktiskt på line-upen. Men Edvin hade inte släppt några låtar. Och då tänkte vi, men då bara kör vi. Du bara freestylar hela ditt set. Så körde jag, och det här finns faktiskt på tape. Inte tape. Video. 2024. VHS. Finns på VHS. Så körde jag massa beats. Edvin kickade i 30 minuter i sträck. Och bara freestylade. Och jag kommer ihåg efteråt så var det skitmånga som kom fram till Edvin bara så här, var kan vi hitta de här låtarna? Och han bara, alltså, de existerar inte för jag körde allting nu på plats. De bara, no, it's not possible. Han bara, yes. Genuin aggression, jag blev attackerad. Vadå, du har inte låtar ute? Aggressiva östeuropeer. What do you mean? Så, och det var också ett kvitto på att, eller jag har alltid tyckt det, att han är
han är den bästa freestyle-rapparen som jag känner, 100%. Och en fantastisk textförfattare också för den delen när han väl skriver. Vilket faktiskt är en ganska ovanlig grej. Alltså när man är så inriktad i en freestyle-grej. Så är det inte helt vanligt att se en som är lika... Alltså, för att jag håller helt med. Jag håller helt med. Och sen så... vi har en jättefin dynamik, men vi har också en tendens, vilket vi jobbar på än idag, och det är att vi ska få ut grejer. Så att för mig att få se en Mustawa Identity track, som för övrigt, han var med på mitt förra album som släpptes för 2 månader sedan. Och han är med på den här, så bara den grejen är ganska heartwarming och nice för mig att få se att saker och ting äntligen kommer ut. För vi har en tendens att inte få ut våra grejer. Vi har ett helt album tillsammans också. Vi gjorde ett album, vi trashade den. Vi gjorde ett till. Och nu, den är i princip färdig. Och, små justeringar, en eller 2 låtar kvar. Var det den vi pratade om tidigare när vi var backstage? Och, nej, det var ju de andra som också var involverade. Exakt, ja. Vi ska ju släppa en skiva nu 25 oktober. Det är mycket nu faktiskt den här hösten. Vilket är kul också. Kompensera lite för att inte ha släppt något projekt på 4 år. Så det känns nice att bara få ut grejer. Så jag och Edvin har teamat upp med Chad Bogus och Dogbite från Göteborg. Och ska släppa en 14-spårig rapskiva som kommer ut 25 oktober. Och vi har släppt en singel redan. Men där tar jag en annan roll. Där kickar jag faktiskt istället för att producera. Och det är också någonting som jag vill ta upp är att, för jag började med musik genom att skriva och spela in innan jag flummade in på beatsen helt. Men sen när jag träffade Edvin så blev jag väldigt inspirerad, och han har också varit väldigt uppmuntrande till mig att komma tillbaka till skrivandet och så. Och sen så när jag och Edvin började leka runt i studion så skickade vi grejer till Chad Bogus och Dogbite. Och därifrån föddes idén. Och de var också väldigt motiverande och sa, fan, du borde släppa lite raps och sånt. Så där går jag under ett annat namn. Shoutout Abdi Klimax. Om du ser detta här. We made it, Baba. Ja. Bästa rapnamnet i Sverige, hands down. Abdi Klimax. Jag har inte hört något bättre. Ja, så snälla, jag vill höra mer grejer med Abdi Klimax. Han ska släppa en funkskiva, Casio-funkskiva med Max Science också. Casio, det är bara Casio? Bara Casio Beats. Shoutout till Casio-syntar. De mest hatade syntarna i synt-community. Faktiskt. Men de har en charm, absolut. Ja. Så det var det, för att knyta ihop. Så att få se Edvin på wax och bara att det förevigas på vinyl, det är en fin grej för oss båda också, i och med att det har varit en sån process. Dream come true, for real. Det är skitfett att ha... Ja, förlåt. Jag bara hoppar in. Kör. Hur... Om ni har gjort väldigt många låtar ihop, låter det som. Alltså, ni har gjort mycket och trashat ett album. That's crazy. Men berätta om låten på denna plattan. Vad skiljer det arbetsprocessen med denna, eller på denna låten, er arbetsprocess på denna låten med arbetsprocessen på din platta? Ja, det är fett ball. Det är också en låt som har legat ett tag. Så många gör, ja. Vi spelade in den för mig, jag får hoppa in 2019 eller 20. 19 eller 20. Är den inspelad? Ja. Så det händer ofta, alltså när vi väl skapar, så när vi är på plats, vi tänker inte så mycket på det ofta, vilket projekt det bara skapas. Och så ibland hittar inte projekten sitt ljus. De känns inte färdiga, eller det är något i processen. Men nu till det här, till Paramnesia då, så kände han att den passar in. Den följde hela röda tråden och den fick ett nytt liv. Den är ganska speciell för mig också. Vi har stack till en ayahuasca-retreat i Peru. Jag var 1 månad i Amazon-djungeln och soul searching, brother. Skrev jävligt mycket.
Så jag kom tillbaka, så det här var den första som jag skrev. Och låttiteln är då Mopacho. Vi kommer från en planta där som de anser vara ganska helig. It's like a grandfather plant in the spiritual world. Så det är typ naturlig tobak. Basically. Det är bara tobak och nikotin i den. Inget annat trams. Så det är sånt de röker under ceremonin och sånt. So it's kind of a spiritual project. And it fits perfectly in this album. Jag hör att det finns en luft i den som jag inte har hört i dina tidigare låtar. Kanske på grund av den, tack vare den upplevelsen. Yeah. Det fanns en närstående upplevelse där som fortfarande var färsk, som du kunde materialisera på något sätt. Precis, det är mer av en konversation som man har typ med sig själv. Fett, ja. Produktionsnivån, alltså just det här med att ni trashar en skiva basically, är hög. Och många projekt igång samtidigt, så det är säkert en väldigt tacksam situation att vara i, om att det ena projektet ger nog jättemycket liksom liv till det andra projektet, och så har man liksom det konstanta utbytet och att det inte liksom någonstans landar. Nu var det inte riktigt det jag ville komma till, utan jag ville prata om din produktivitet. Var kommer den ifrån? Ja, hur ska jag svara på den? Alltså, det är inte alltid jag är produktiv i form av att jag släpper grejer. Men jag gör musik nästan hela tiden. Och det nu vid det här laget, i och med att det har gått så lång tid, så det känns nästan lite av som en ritual som jag håller på med hela tiden. Och det känns som en del av det jag håller på med. Så den delen känns naturlig, just skapandet. Men just det här med att färdigställa och få ut grejer är någonting som jag tror alla som skapar någonting tacklas med. Och den grejen kan gå lite i perioder för min del. Men det jag sa till mig själv förra året faktiskt, det var att jag det här året inte ska tänka så mycket på, alltså sluta tänka, såklart tänka, lägga en tanke bakom koncept och album och så, men just vissa grejer de kanske bara är färdiga. Du ska inte övertänka. Klassiska, men så jag sa till mig själv, det här året ska jag få ut så mycket som jag bara kan. Och med det sagt så har jag också inte släppt grejer. Eller jag har släppt mycket singlar och så. Men det var 4 år sedan då jag släppte ett projekt. Så det känns bra att jag har hållit mitt ord till mig själv. Och det är nice att se allting hända nu. Och jag tror jag aldrig har släppt album så tätt in på varandra tidigare. Och en del av mig var nu, för att jag släppte en skiva för 2 månader sedan. Och en del av mig var på att så, fan, ska jag inte låta den leva lite, eller kommer den bara hamna lite i skymundan för att jag nu fokuserar på någonting annat. Men den känslan översköljdes sen, för att det är bara skönt. Det är bara just känslan av att du har fått ut någonting och folk kan ta del av det. Det är belöningen också. Och det är väl lite en illusion det där. Alltså de här 7 veckorna som du har på dig, att din skiva ska skina. Att de är de enda 7 första veckorna. Nej, exakt. Det är den enda tiden din skiva kommer få för att kunna skina. Nej, exakt. Det händer ju ganska långt efter. Inte bara nog med att ni spelar in en låt 4 år innan den släpps, så är det likadant på andra hållet efter att den har släppts, så att säga. Att 4 år efter så kommer kanske den riktiga målgruppen upptäcka den skivan eller den låten. Och så 100%. Så att det där är ju också lite av ett liksom påfund, kan jag tycka. Absolut. Jag tycker att vi ska lägga en låt till så att vi börjar få lite textur i bakgrunden. Tack. Måste säga att det var min favorit av alla låtar hittills. Tack så mycket. Otrolig.
fin ljudbild. Tack. Yes. Det låter skitfett. Och jag vill börja med att säga att det är jävligt effektivt att jobba med tema. För att, jag antar att det är en del av din process, men det blir också en del av min process. För att du sätter ju ett filter mellan mig och musiken. Och det gör att jag lyssnar på ett visst sätt. Och det liksom ramar in allting. Så det är fett. Tack. Jag tänker på din process. Här har man det till mycket samplingar. Men på andra tracks, så mitt öra säger mig att det kanske är det lite syntes? Är det bara samplingar? För det är lo-fi, men det är också hi-fi. Hi-fi, det är att det är liksom tight. Så det är jag lite nyfiken på. Hur mycket VST, hårdvara, syntar eller sånt. Sådana ljudkällor är det. Och så är jag också lite nyfiken på processen. För du kör mycket SP. Är det bara det? Är det DAV? Är det sequencer du i DAVen och sen spelar du in SP:n uppe på i flera lager? Jag vill veta allt. Kanske för tekniskt, men jag blir sugen. Om jag svarar på din första fråga. Jag jobbar ju främst med samplingar. Och som främst kommer från vinylskivor som jag hittar. I det här projektet, den enda låten som inte är samplad, där jag har samplad material, det är faktiskt låten som Edvin kickar på. Och där har jag faktiskt inga samplingar överhuvudtaget. Men resten är samplade. Och processen vanligtvis brukar vara att jag har samplingen som en huvudingrediens, men att jag sen bygger med egna ljud. Men ibland kan det också vara att jag älskar att jobba med flera samplingar samtidigt. Så att om jag har en huvudmelodi som är grunden, så bygger jag med flera samplingar från andra skivor för att krydda upp det och göra det lite mer intressant. När det kommer till VST och sånt, det är faktiskt lite nytt för mig. DAVen som jag använder är Reason Studios Propellerhead, som för övrigt är svenska, så ifall ni inte känner till det. Det är det programmet jag har använt sen jag började göra musik. Och jag visste inte att de var svenskar förrän några år efteråt. Så när det kommer till DAV så är det jag kör på huvudsakligen. Men och nu, din fråga om SP. Jag kommer ihåg att jag har spelat ute. Jag vet att jag har spelat ute ganska mycket med SP. Men jag har aldrig släppt musik som är gjort på SP. Jag har däremot programmerat trummor och sånt på MPC 2000 XL främst. Men det är också jag har inte integrerat det fullt ut till min produktion på det sättet. Men det händer att jag programmerar trummor där och sen så för över det liksom. Så det är nu faktiskt ganska nyligen, för typ ett par år sedan, som jag började flumma in på VSTs. Och anledningen till det är att Reason från början, första utgåvan av Reason, det var ju deras egna racks. Och då kunde man inte ha VSTs. Så jag använde mig av deras sampler och deras inbyggda grejer. Och sen så när de annonserade att de introducerade VST, så var det bara sån, oh shit, det blev en liten overload. Och jag var lite rädd för det. Men nu på senare år så har jag börjat flumma in i VSTs. Och, men jag märker också att jag dras till Reasons egna stock-plugins. För jag är så van vid dem. Så det är ifall jag vill ha något speciellt ljud, jag kanske tankar en VST. Så. Men ja, det är främst samplingar jag jobbar med. Och det är en del av processen i skapandet. Just det här med att jag måste fysiskt ta mig ut till skivbutikerna och hitta de här ljuden. Men sen är jag inte främmande. Det är ändå 2024. Lite e-digging. Gå in på YouTube. Bam, bam, bam.
Eller för övrigt som Aron och jag, en liten hemlis, vi har en plug online. Jag kommer inte säga var. Sjukaste snubben online som förser oss med de sjukaste samplingar. Aron kan intyga om detta. Det var faktiskt Aron som hittade den här snubben. Och vi är väldigt selektiva. Jag tror inte ens vi har gett ut det till någon. Det ingick i avtalet. Så jag är inte främmande för det. Men majoriteten av grejerna som jag har... Förlåt, nu blir jag nyfiken här. Vi behöver inte snacka om personen i fråga. Men vad är det hen bidrar med? Dels, alltså han bidrar med sin egna skivsamling. Visst är det så? Så inte nog med att man... Alltså, det är en blogg. Det är en blogg. Och han lägger upp bilder på skivan. Och sen så skriver han alltid lite av en recension av skivan. Vilka låtar han gillar och sånt. Men sen är hemligheten. Går du in på kommentarerna så slänger han upp en länk till skivan. Där. Och det är där man hittar och kan tanka det. Sen är det inte alltid kanske den bästa kvaliteten. För han rippar dem själv. Han rippar dem själv. Och i och med att han ger ut, du får ta del av det gratis, så brukar han ha det på typ så 128 kilobyte per sekund. Så att du inte får... Men sen när han är snäll så lägger han upp så flack-versioner som bara är sån värsta sound image-grejen liksom. Men även om det är dålig kvalle så om man trixar lite på det så funkar det. 100% lo-fi, exakt. Där har vi det. Så ja. Ni är förresten alla välkomna till att ställa frågor. Räck upp en hand så kan vi ta frågorna löpande här under tiden. Så kommer jag ändå fortsätta intervjua Mos. Yes sir. Yes. Tack så jättemycket. Det har varit väldigt intressant hittills. Tack själv. Jag tänkte kanske ta den lite tillbaka till reflektionen på bilden. Det var rätt intressant att ni var väldigt ärliga. Det så i stunden så fanns det inget baktänke på det. Det var en bild, det var en stund. Och då kan man också se efter tid så förändras känslorna på en sak efter tid. Efter vissa år så har du känt nostalgisk på bilden. I stunden så var du inte nostalgisk för det var liksom in i stunden. Då kanske kom det frågan till själva projektet. Då kanske du hade börjat med någon singel och kanske inte kändes i stunden att det här kommer bli ett projekt. Efter vilken låt kände du att okej, den här låten ska ju bli ett helt projekt? Jag skulle nog säga att det är när jag fick inspelningarna från Ebba Osman som jag kände okej, nu vill jag fokusera på ett projekt där. Trombonisten. Det var nog efter den låten. Och sen även efter att jag hade gjort introspåret som vi lyssnade på innan. För jag tyckte att den hade bara den låten kände jag hade en känsla som och det var därför jag la den först också. Den hade också kunnat funka som ett interlude. Men jag tyckte att den förmedlade den känslan som jag ville ha på hela skivan. Och sen så efter det så började jag kanske skapa grejer med dem som riktning liksom. Med dem som visar var jag ska gå liksom. Så det var nog den låten med Ebba främst. Men även den med Sound Trees tyckte jag också. Som jag skulle precis ta in i bilden lite. Finns det andra delaktiga i projektet som inte syns eller hörs i liksom featuresen och så vidare? Som inte hörs i själva... Som syns tänker jag mest. Alltså som inte får konkret credit i processen. Nej, det är nog de tre i så fall. Och sen Sound Trees som är med också. Nu går jag lite tillbaka till det vi snackade om. Det här med att connecta med folk online och skapa musik online. Storyn mellan mig och honom var att jag hade släppt min skiva från 2018 som heter Reflect
på ett label som heter Chill Hop som är baserat i Rotterdam. Och när jag hade släppt den skivan så dog han för den. Han hörde av sig till mig och bara shit, jag älskar den här låten. Och han har också släppt på det labelet och jobbar just nu på labelet som deras merch guy. Så han skrev till mig på Facebook och bara shit, jag älskar den här. Det hade varit skitfett att göra musik ihop. Och sen så skickade jag 4 trumloopar till honom. Och sen gick det 2 dagar så hade han skickat tillbaka 4 färdiga låtar på de här trummorna. Och sen så skickade han trumloopar till mig och jag blev taggad. Det blev en sån grej. Försöker han testa mig varför jag är snabb. Så jag blev helt så, jag ska också vara snabb. Så jag direkt plockade dem och sen så typ 2 dagar senare så skickade jag 4 låtar byggda på hans trummor. Och sen så blev det en sån. Och då är den... Och det här är också en sån klassisk situation där du inte har träffat personen än. Ja, jag vet inte ens hur gammal han är. Jag vet ingenting. Den enda konversationen vi har haft... Vet du fortfarande inte hur gammal han är? Jo, han har vuxit till att bli en av mina närmare vänner. Och sen så efter att vi hade gjort 8 låtar så han bara, ska jag komma till Malmö? Jag sa, du ska kom hit. Kom hit. Så tog han sig hit. Han bodde hos mig en vecka. Jag känner ju typ inte snubben, det var lite flummigt. Så jag visste inte riktigt vad som väntade. Så han bodde hos mig en vecka. Och då under processen som vi höll på med musiken så lärde vi känna varandra. För vi kom överens, vi ska göra ett album tillsammans, jag och du. Så när han kom hit så stack vi och grävde i Köpenhamn. Och tog tillbaka skivorna och sen så slutade det med att vi släppte ett 20-spårigt album som heter Dreams from the Shore på en tysk label som heter Radio Juicy. Och det är en av mina favoritalbum. Och albumets namn heter Dreams from the Shore för att han är från Brighton egentligen. Som också är vid kusten. Jag är från Malmö som också är som är vid kusten. Så, och omslaget jobbar vi med en snubbe härifrån, Andreas Pedersen, som fångade det. Just den bilden ganska bra. Så efter det så har vi gjort jättemycket musik och vi har... jag och Edvin var och besökte honom bara för en månad sedan. Ja. Och i den processen så... Edvin har också lärt känna... Soundtrees bor i Rotterdam nu. Så i den processen så har Edvin också linkat upp lite med producenter därifrån. Så varje gång vi har stuckit dit så har du följt med, så har vi passat på för Edvin att linka upp med folk och börja jobba. Så Edvin har lite projekt på gång med lite producenter därifrån också. Den processen som du snackar om när ni gräver tillsammans måste vara en sån situation där ni utbyter jävligt mycket tankar och idéer, tänker jag. Jag har varit där de flesta gångerna och fångat dem. Jag gräver inte så mycket själv, men jag brukar hänga med med hela processen och vara runt, och i början i alla fall så filmar jag dem och fotar mycket och, alltså... Det känns som en känslig arena. Det är där liksom idéerna är i sitt liksom mest ofiltrerade tillstånd. Ja, de båda är så naturliga där när de gräver. Det syns. Man liksom hamnar i en zon. Man bara, hallå. 3,5 timmar. Jag lovar, vi ska äta nu. Det är lite flummigt. Grejen är med Ben Soundtrees då är att han är sån jävla nörd, alltså. Det är nästan lite jobbigt att gräva med honom för att dels har han den sjukaste vinylsamlingen som jag någonsin har sett. Han är det är som du med dina Pokémons. Du vill alltid ha the OG copy, du vet. Och han är likadan. Det är där vi kanske skiljer oss åt, för alltså när vi var och grävde i Köpenhamn en gång så bara casually köper han en holländsk folklore-skiva för 6 lax. Bara så.
Jag har inte de pengarna. Men jag hade det verkligen varit en skiva som jag dör för. Men det här var bara för att han är också... Han ville typ inte sampla den heller. Han ville lyssna på den lite. Och han tradar också mycket vinyler. Och han har lite av det nörderiet också. Samlar, investor, Ja. Men sen så hör man också på hans musik att han hittar de sjukaste samplingarna också. Så det är lite av en ritual. Och det är en jävligt ball grej att mötas i. Att gå ut och gräva i. Och man visar varandra nya skivor och sånt. Så... Jag har alltid förstått det, att det är liksom en rituell grej för dig. Men nu, jag förstår det ännu bättre faktiskt nu, här under den här stunden. Hur den rituella aspekten är av yttersta vikt i din process. Och hur tacksamt det kan vara i form av produktivitet att ha just den rituella aspekten som en central punkt i det där. Och det ska jag faktiskt ta med mig härifrån. Och jag tycker att folk ska tänka på det också. Att hitta de där processerna liksom. Så behöver man inte jaga efter inspiration. När man till exempel får skrivkramp, höll jag på att säga. Jag har 2 frågor här. Kör, absolut. Jag bara sticka in. Yes. Det är en fråga till Mus. Ja. Så tänkte först, i en intervju på Din Gata så sa du att du kanske inte nödvändigtvis vill att rappare ska hoppa på dina beats, vilket jag fattar helt, jag respekterar det. Liksom. Men liksom, när du själv gör musik, när bestämmer du när det ska vara sång eller rap på det? Liksom, och vad är det som gör att men nu ska den vara instrumentalt? Är det liksom ljudbilden eller något annat? Vad känner du där? Ja, det är en bra fråga. Grejen är att när jag skapar musik så tänker jag aldrig att det är någon som ska köra på det. Utan för syftet med... Jag släpper ju instrumental musik så jag vill ha det just som ett eget litet verk. Sen så linkar jag inte heller upp med... Eller jag är inte inne i den svängen där jag skickar ut beats till rappare eller sångare på det sättet. Sen så får jag det kan hända att jag får förfrågningar av sångerskor eller rappare som vill kicka. Och då frågar de mig liksom online eller hör av sig. Men jag vet inte. Jag tror jag behöver ha lite av en sån här typ av connection med någon i så fall. Jag ser inte det på samma sätt som om jag hade gjort ett beat och jag skickade till en producent som hoppar på co-production. Utan jag vill nog kanske mer ha ett sånt här möte med någon som jag jobbar med. Liksom. Sen så har det varit många fall där jag har ju släppt instrumental, alltså beats, mina egna verk, och sen så har folk kickat på det och då kanske jag bara vad fett att du hoppade på den och jag lyssnade på låten lite annorlunda. Men det är ingenting som vi nödvändigtvis har kommit överens om, utan då kanske de bara har kickat på det och slängt upp det någonstans. Och det är okej för mig. Jag är inte den heller som ska sitta och säga du plockade mitt beat för att jag plockar också grejer liksom så. Men jag ser det, jag blir snarare, jag tycker det är kul och att vara orsaken till att någon ens vill skriva någonting eller har inspirerat någon till att skriva. Så jag vet inte om det svarade på din fråga. Bästa. Tack så mycket. Om du får berätta fritt om den konstnärliga inramningen av ditt album Paramnesia. Vad vill du helst att lyssnaren ska få med sig för känsla? Vad är det för upplevelse du vill liksom skapa hos lyssnaren? Jag vill skapa en känsla av eftertänksamhet, en känsla av längtan. Jag vill också att folk kanske ska bli lite ledsna när de lyssnar på det.
Ja, för just den här grejen som jag hela tiden vill åt med min musik, en melankolisk känsla och att det väcker någonting, det vill jag alltid att i och med att det är beats, bara beats så, och det är ingen som sitter och säger till dig, så är det också, jag vill att det ska väcka någon form av känsla av de här grejerna jag berättade om innan. Men jag vill också mot slutet av albumet så vill jag också att det ska finnas en känsla av hopp och ett ljus också. Så att det är lite så jag har lagt det. För de två sista låtarna, det är också lite av ett sökande efter någonting genuint, någonting äkta. Så de 2 sista låtarna, jag ser det som att man går in i den här lite deppiga och eftertänksamma viben, men att den sen öppnar upp ett ljus och där du börjar känna lite hoppfullhet och känna lite kärlek runt om. Så de 2 sista låtarna försöker jag fånga den känslan, så att det är det som är hela konceptet bakom det, att det inte bara heller är liksom mörkt och lättsamt, utan att det också finns en gnutta ljus i det liksom. Man känner sig trygg i sin sorg när man lyssnar på den lite och vågar. En form av bearbetad sorg kanske. Alltså inte för första liksom kristillståndet eller vad man ska kalla det, utan att den har kommit till en avveckling. Exakt. Och den näst sista låten heter Peace of Mind. Och det är som titeln säger, att man försöker få ett lugn. Och sen så heter sista låten Wings. Och då är det som att man nu är jag lite färdig och kan komma ut till. Du är någonstans frigjord från den. Nice. Jag tycker vi lyssnar på Peace of Mind. Nice. Fan vad skönt. Den här sista är min favorit. Wings. Tack så mycket. Jag sa det. Du sa lite grejer nu om den. Kan du inte berätta för alla? Jo. Nu när beatet spelades så började Edvin rappa lite. Och han körde en vers som var menad till det här beatet, för den gjorde vi också några år sedan. Ja, 2 eller 3 år sedan. Men Edvin, den här var faktiskt menad till Edvin, den här sista låten från början. Och Edvin har skrivit en skitfin, jättenice vers till den. Men sen när jag började paketera det här albumet så kände jag att, för det var också en av mina favoriter från albumet. Och vi, som sagt, kom inte till skott. Så jag kände den får leva sitt eget liv. Och jag tyckte att den passade in jättebra på själva albumet. Så jag ringde till Edvin och sa, jag kommer att ta den här. Och det var... That was the best call you made. Yeah. Jag känner själv, alltså, texten är bra, men nu när jag lyssnar själv också, det är ett beat som förtjänar sina egna vingar. Så det gjorde det helt rätt i. Och den texten gjorde sitt på mitt album sen. Jag hittade just det gjorde du också, ja. Så no harm done. Så ja, det är väl en konstig idé också att kunna, så även med texten, hur bra den var, att kunna höra och välja att men vilket beat som ska vara själv och vilka som ska ha raps. Ja. Det är en konstig sak också. Yes. Vi har en fråga igen. Tjena Grabs. Tjena. Jag snubblade in lite här efter, för jag samlade ihop lite frågor och så, men ska vara närmare. Tjena. När det kommer till det här ni pratar om er energi mellan varandra i det kreativa och sånt, det tycker jag är en väldigt viktig grej att ta upp i den här tiden utav internet, och när man lätt kan skicka grejer och sånt. I det kreativa så är det ju energin i rummet som ger det kreativa och kan spark the idea till någonting annat än vad det var menat ifrån början.
Så det tycker jag är en väldigt valid point att lyfta upp i när man pratar kreativitet, vad man kan få ut genom att vara i rummet, i stunden tillsammans. Absolut. Sen det här med crate-digging. Det finns en producent som heter Alchemy som sa Naked lady on the cover, always fire. Det är en liten kul saying så här med crate-digging. Men ifall man söker det här core DAW-soundet i lo-fi, vad skulle du säga är årtionden eller årtal som just sparkar din kreativa flamma i ditt sound? Vilken bra fråga. Jag skulle nog säga att det är lite så här tidigt 2000, typ hela Justice League-eran med Ninth Wonder, också Pete Rock, också, och sen också tidiga så Slum Village, Dilla-grejer. Just det här att smyga in samplingar, alltså nästan filtrera dem i början och sen låta dem liksom växa, ta sin plats i låten. Men också just mitt sätt att shoppa samplingar märker jag är väldigt så, det är Ninth Wonder-aktigt, och även Premier också stor också lyssnat jättemycket på honom genom åren. Men jag skulle nog säga, jag sa tidigt 2000, mellan 2000 och 2005 soundet skulle jag säga. Och det är mycket av den typen av hiphop som jag än idag dras till. Alltså den här typen av sound. Absolut. Med tanke på det, alltså processen liksom, tänker jag för du snackade om millennieskiftet där, början av 2000-talet och så vidare. Hur skulle du säga att din process har ändrats över tid? Kreativa process, sättet du ser på det. Du får tolka det lite fritt. Jag skulle säga att det inte har ändrats så jättemycket faktiskt. Kanske just för att om man lyssnar på min diskografi så kan man säga att jag i princip har hållit mig till samma typ av sound från första början. Och jag är lite såklart är jag nyfiken av nya sätt att skapa. Men jag är också medveten om att de verktygen som jag har nu gör det jobbet som jag vill göra. Liksom. Så jag försöker såklart utveckla mitt sound så gott som jag kan. Men jag vet också om att jag har en tendens att skapa grejer som hela tiden har en röd tråd. Alltså om man lyssnar på mina nyare släpp och lite tidigare släpp så är det samma element som är återkommande. Och mitt sätt att kanske bygga upp en låt eller mina val av samples exempelvis. Så jag tycker inte själva processen har förändrats så jättemycket genom åren. Kanske det här också att VSTs existerar. Den uppenbarelsen kanske. AI, just det, shit, AI. Bara den grejen, där har jag inte gett mig in i alls. Men som jag är inte främmande. Jag är inte främmande för den biten heller. Alltså för jag fick lyssna på en grej som en vän spelade för mig. Vi satt i bilen, var det Peter? Kommer du ihåg när vi satt i... Elise, du var också med. När vi satt i bilen och så spelade Monsef en gammal svensk soul-låt från 70-talet. Och sen så i slutet av låten han bara, den här låten existerar inte. Den här personen existerar. De här instrumenten har ingen spelat. Men det lät verkligen som en 70-tals... alltså med körer och background vocals och arrangemang liksom. Så... Och det är bara så här, jag hade lätt kunnat sampla den 100%. Jag tyckte det var skitkul. Och sen kan jag också undkomma
allt till och jobb med runt texten om. var Texten var också poetiskt och alltså, det var bara lite, det blev lite av en mindfuck. Lite läskigt. Ja, så jag tycker det är fett om man använder de grejerna i med rätt syfte, alltså i bara skapandet liksom. Jag tycker bara det är fett faktiskt. Men jag vet också om att jag ändå kommer röra mig till skivbutikerna oavsett. Men om det bara är ett tillägg till att man ska kunna skapa. Det är ju väl det kommer bli. Ja, alltså, sen vet man ju såklart aldrig, men det är också ganska ointressant att prata om en process när den är så tidig i sin liksom, utveckling. Jag har en fråga och sen så går vi till Ansa som har en. Men det är förvisso min helt subjektiva uppfattning. Jag undrar om Edvin, om du håller med Mos om att processen har sett likadan ut eller typ att den inte har förändrats så mycket. Hur ser du på Mos process över tid? Liksom? Alltså typ samma process fast definitivt mycket mer kreativ och våglig, om man säger så. Känns det som just i ditt skapande. Tänker du på de låtarna på vårt album exempelvis, när vi börjar gå in i lite andra också, exakt. Det var jag inte riktigt med på heller. Alltså, som sagt, jag är också van vid ett Mo-sound, men det här började utveckla lite efter mig också, kändes det som. Cater, testa lite andra takter och andra instrument. Men ja, annars känns som processen har varit ganska lik. Bara så steady flow. Och lika mycket som det här vi snackar om att skicka eller skillnaden när man är i rummet tillsammans, det sparks a whole new creativity. När man har någon att bouncea med, bolla med. Samma som ut och gräva. Det kommer aldrig finnas något som ersätter den glädjen också när man hittar en random vinyl där någon har redan samplat typ en legendarisk låt. Men han är well seasoned nu, mycket bekväm i sitt element. Det märks. Det syns i hans ögon när han har en bild som han är ute efter. Han kan vara väldigt pedagogisk också och hjälpsam. För min del också. Som sagt, när vi går in, det är inte alltid så här, nu gör jag ett beat som inte du ska vara med på det. Han sitter och skapar, jag sitter och skriver. Det kan vara mina texter som sparkar något hos honom eller vice versa. Men driftig har han alltid varit. Och han har sitt sätt. Definitely. Tackar. Och det, alltså, inte att du nödvändigtvis förhåller dig till det, men det ska ju också förutsätta någonstans att det ska finnas en scen för det du gör. Hur... Men jag bara avbryter det real quick. Vi går till Ansa bara real quick. Och så, absolut. Så ursäkta. Det är med att min blick är hitåt hela tiden, så ska ingen ta det. Så avbryt mig för guds skull. Jag vet att du got some cooking med vad du var på väg. Det är lugnt. Det är helt lugnt. Det var inte meningen att jag skulle avbryta. Helt lugnt. Men jag tänkte fråga Mos, hur ser planerna ut framöver? Och när får vi höra mer om den här beryktade Abdiklimax? Abbekås. Förhoppningsvis, jag tror det, dels så kommer, eller för att svara på din första fråga. 25 oktober. Ja. Eller han finns på datum. Han finns på Spotify nu. Han finns faktiskt på Spotify nu på den första singeln, men processen framöver, om jag ska svara på den först. Jag har 4 projekt som är i sin slutfas, och alla de 4 är faktiskt collab-skivor med andra producenter, nu när vi ändå går in på det här med att jobba med folk. Dels har jag en ny skiva med Sound Trees, som det var därför vi stack till Rotterdam för en månad sedan, för att jobba på den. Och sen så har jag en skiva med en producent vid namn Mecca 83. Han är från Manchester.
Jag har inte träffat honom. Jag var dock i Manchester och skulle träffa honom, men det blev inte av på grund av andra åtagande. Och sen så har jag en tredje med en snubbe från British Columbia som heter Howie Wonder. Och han har lite av ett Flying Lotus sound. Så det blev en ball kombination av oss två tillsammans på det projektet. För han kommer in just med det här där vi snackar om med syntar och lite fler grejer. Medan jag kommer in med den samplebaserade aspekten. Så det är den. Och sen så har jag också en EP på 4 låtar tillsammans med Rest in Peace DJ Devastate. Vi linkade upp 2016, 2017. Det var ganska kort in på att han gick bort. Och då gjorde vi gjorde en gemensam skiva, inte där vi nödvändigtvis har proddat grejer, men vi gjorde en liten EP där vi har 2 beats var som går lite in i varandra i soundet liksom. Så den har varit lite på is och det har varit lite känsligt i och med att han har gått bort, men jag har haft kontakt med hans farbror Stig som har varit hjälpsam med det och är jättetaggad på att få ut det. Så förhoppningsvis kommer den också ut på en 7:a under nästa år också. Och jag hoppas jag och Edvin också släpper vår skiva. Den ser jag skitmycket fram emot att släppa också nästa år. Och sen vad var den? När kommer funkgrejen med Max? Just det. Och Abdi. Ja, den vill jag också släppa. Den vill jag också släppa nästa år. Och sen så nu 25 oktober släpps hela Kakofoni-skivan på Shelta Records. Förklara lite vem Abdi är och vad han gör. Abdi, grejen är så här. Jag har alltid under den här grejen, alltså under tiden jag har flummat in på den här beatgrejen, så har jag alltid också, i och med att jag kom från skrivandet och så har jag alltid skapat andra grejer utanför beatsen. Och jag har också märkt att, och det är en grej som jag än idag kan tacklas med lite med, det är att du bygger upp en viss persona och en viss publik eller av de som lyssnar på det, och de förväntar sig kanske en viss typ av sätt att vara eller sätt att vilken typ av musik de får från det. Och jag har alltid sökt mig till att fast kanske gjort det lite i smyg, sökt mig till att skapa lite andra grejer. Och jag gjorde jag skapade hans Insta-page för 5 år sedan. Så hur många följare? 66 nu. Gå in och följ. Och där, med det sagt, så vill jag, just för en del av mig var typ så, ska du inte bara släppa allt du vill under Mustawa? Men jag var typ så, jag vill skapa ett forum där jag i princip får göra vad jag vill. Och om det är raps eller om det är en Casio-funk-skiva med Max. Eller bara spåra ur, för att jag märker att jag beter mig på ett visst sätt för publiken som lyssnar nu. Och jag har en väldigt utflippad del av mig också, men jag märker att jag kanske övertänker också, men jag vill bara skapa ett forum där jag får släppa annan typ av musik och där jag kanske för mig på ett mer utflippat sätt när jag känner för det liksom. När du har din huvuduppgift avklarad så känns den ju också som en skönare avstickare att kunna liksom pausa Mos och komma in i den här karaktären som kanske är Abdi då. Och Abdi, och han producerar väl inte bara, utan han ska också rappa, han ska också sjunga kanske. Ja, jag tror inte han ska producera någonting kanske. Alltså, han får bara hoppa på folks grejer eller linka upp med producenter och så. Och grejen med namnet är också så här, det är att han är fet,
Men det kanske är något lite som saknas. Men det skiter han i. Så det blir ett Abdi-klimax. Det når inte helt... det når inte helt och hållet dit. Men han har ändå någonting. Och det är lite så här... Jag försöker tänka när jag släpper de här låtarna. De kanske inte är världens fetaste. Men han kanske tycker det. Okej, så det är faktiskt antiklimax. Jag trodde det var liksom antiklimax. Du vet, att det var antiklimax. Det är en tolkningsfråga. Nej, men det är lite så. Han får... Lyssnarna når sitt klimax när de lyssnar på Abdi. Så är det. Så där. Exakt. Ja. Så det är lite där. Det är faktiskt, det kanske är det projektet som jag ser mest fram emot med dig. För att jag vill höra det sinnet som gör den musiken som vi redan har hört i en helt annan atmosfär. Ja, det hade varit fett. Jag med. Jag har lite fråga här. Absolut, kör på. Komma tillbaka lite till Paramnesia. Vi lyssnade på en låt som heter Me and You. Det är en annan låt, vad är det, den första som heter In Your Eyes. Albumcover är 2 personer som kramas. Det känns som att det är ändå liksom, även om det är nostalgisk och liksom känsla i de här grejerna, så känns det också som en väldigt kärleksfullt album, även om det finns kanske också sorg kanske i det eller något sånt. Jag bara undrar vad är det för kärlek vi har i det här albumet, eller det känns som att det finns också det som ett tema liksom, som finns i albumet också. Ja, som jag förklarade i början så också anledningen till att jag hade mina bästa vänner på omslaget. Just det här med att jag ser den kärleken som de har emellan varandra och som de har byggt upp genom åren, som jag tycker är väldigt fint också. Och kanske någonting som jag själv längtar efter, eller har längtat efter tidigare. Och det är nog det är där kärleken kommer in för min del, i form av att de är på omslaget och att jag, och på baksidan i texterna längst ner så tackar jag dem också för deras kärlek. Så det är lite där kärleken kommer in och längtan kommer in, eller eftertänksam, eller just att ens egna erfarenheter kanske av relationer som inte har funkat så som man har velat. Och att man kanske, just av titeln, att man har en förvrängd bild, Paramnesia, att man kanske har en förvrängd bild av hur saker var, eller av sina minnen av en relation. Och samtidigt så har jag dem framför mig och jag kan se liksom hur fint det har varit liksom. Så det är lite där tankarna går i själva titeln och allting liksom. Ja. Tackar. Exakt. En liten sammanfattning kanske på den här låten. Vad händer i den här låten? Vad är det första du skulle vilja säga händer i den här låten? Känsla, melodi kanske, bara den tekniskt. Vilken sak du vill peta på? Samplingen först börjar pianosample som vanligt. Och den heter Need/Less och det är kanske en tolkning till vad det är man behöver eller vad man vill åt, och kanske en känsla av vad man behöver mindre av. Därför döpte jag den lite så. Och den är ganska avskalad, den här också, i sitt sound, och ganska luftig också. Och trummorna är, jag brukar inte köra den takten på trummor så ofta faktiskt, men jag tyckte att det passade bra för det stycket, just det här, alltså att det blir den grejen. Och sen så har låten med Sound Trees har samma typ av, i alla fall hi-hat, hur hi-hatsen jobbar, att de är lite täta så. Men ja, det är den känslan av
av låten liksom. Började du med samplingen först då? Om du fattade rätt. När jag proddar? Yeah. Vanligtvis faktiskt så brukar jag programmera trummor först. Programmera trummor och sen så går jag igenom samplingar och choppar upp dem därefter och ser för att passa det. Vi snackade under då låten när låten spelades som att det är mycket luft i denna överlag skivan. Lite mer än vanligt kanske. Men jag vill mest nudda vid vilken genre vi snackar om här, och då menar jag liksom inte att vi håller på med hiphop eller någonting, utan stämningsgenren som den så tydligt har hamnat i såklart, och hur till exempel algoritmer i Spotify och diverse slänger in dem i låtlistor och allt det här. Vad är din take på den arenan, det communityt, vad har du för kommentarer på det? Det som är intressant med just den här scenen är att jag var i den när den typ exploderade och blev lite stor. Det är därför många eller den skivan jag släppte 2018 på Chillhop till exempel, det var då den scenen blev ganska stor, och Chillhop var... Alltså innan animebruden kom ut. Innan, exakt. Med katten. Innan animebruden. Innan Lo-Fi Girl, hela den där grejen. Ja, då var Chillhop var i framkant då med den grejen. Och så när jag släppte den, då fanns kanske inte de här spellistorna. Jag kommer ihåg att Mellow Beats och typ vad heter det nu? Jazz Vibes fanns då. Och då fick jag faktiskt en placement på Jazz Vibes när den skivan släpptes. Och det var skitstort för mig, för det genererade jättemånga lyssnare och följare på det sättet. Så och nu har jag märkt, nu har ju den verkligen blivit skitstor, den här scenen, och det är hur många labels och artister som dyker upp nu. Vilket är jättebra. Jag tycker det är skitfett att det har blivit så. Men det har också blivit att jag märker att producenter skräddarsyr sina låtar efter de här spellistorna. Och inte för att tala om att så här, egna Spotify-bottar. Alltså du vet, det har man också läst mycket om. Att, för när du går in på en artist typ i deras bio, så kan personen i fråga kanske ha 1,5 miljon lyssningar i månaden, men har kanske 56 följare på sin så det har blivit lite, det har också gjort att det var kanske också en av anledningarna till varför det blev ett litet glapp på 4 år där jag inte släppte, för att jag inte riktigt visste. Jag började kanske övertänka lite grejer, och sen också det var ju spännande för mig att folk lyssnade, så många lyssnade på ens grejer. Alltså det var en period där det var väldigt mycket. Och sen därefter, då började också det här övertänkandet slå in. Okej, vad är det jag ska skapa nu? Vad är det för musik jag ska göra? Och så vidare. En del av mig hade kanske önskat att jag inte tänkte så mycket, utan att jag bara fortsatte så som jag gjorde från början. För att det var det som var anledningen till att folk tyckte om musiken. Att jag bara körde mitt eget stuk där. Så jag kan känna lite nu med förra skivan och även denna här skivan, det är att jag har tagit mig lite över den tröskeln att övertänka. Och likt som vi snackade om innan, så kanske, även om jag kanske suttit med en låt i ett par år, så slutprodukten som ni hör nu är under de här 2 åren när jag försökt sitta och nu ska jag lägga till detta eller fixa detta, så har det ändå blivit slutat med att jag typ inte har pillat på låten. Just för att jag vill komma in i det här tänket att inte tänka liksom på vad det är som slår och så. Inte nödvändigtvis att du inte vill överarbeta det, men att du vill inte
du vill inte tänka för mycket. Sen om det blir överarbetat eller inte är inte så intressant kanske. Jag vill ändå tolka det som att det inte är just det du snackar om. Ja, alltså, att inte överarbeta. Ja, exakt. Inte överarbeta det heller. Och just det här med att kanske bara ge det en genuin lyssning och bara säga men eller bara vara real med sig själv. Hallå, nu bara jag sitter och försöker lägga till grejerna. Det bara för att sootha någon typ av känsla. Men att kanske bara vara... Just också för att skapandet av musik, och det är också en grej som jag försöker påminna mig själv, är att det är också någonting du gör i stunden. Du skapar någonting i stunden och du har en viss känsla i stunden. Och det som kommer ut då är ju någonting som det är det du försöker förmedla när du skapar. Så att jag kommer tillbaka till en låt 2 år senare och försöker pilla på den, kanske inte är du har inte samma känsla liksom, eller samma engagemang eller samma tankesätt eller känsla inom det. Så det är lite den grejen jag också försöker komma tillbaka till, att skapa i stunden och kanske släppa också i stunden. Och det är lite det jag har haft konversationer med Edvin om gällande våra grejer. För vi har också en låt som var på min förra skiva nu, som släpptes för 2 månader sedan, som Edvin är med på. Den spelade vi in 2017, tror jag vi gjorde. Och nu 7 år senare så kommer den ut och den är exakt likadan. Vi la i och för sig till en refräng, men det är i princip samma. Det är samma inspelning. Du har inte spelat in... Folk som kommer fram och bara wow, this is ahead of its time. Man bara tvärtom. Men det är en jätteviktig påminnelse. Yeah. Och det är också för att kanske för att ni själva inte heller var mogna mentalt för att släppa den då. Och sen helt plötsligt står alla planeter i rad. Ja, den hittar ju sin plats också. Det kunde inte bli bättre i slutändan. För att den hittar verkligen sin plats på skivan. Så jag är jätteglad över hur det blev i slutändan. Men jag försöker ändå just det här med att... Vi skapar låten nu. Okej, ska vi släppa den? Jag vill komma in i det tänket att släppa musiken nära i tiden som den skapades. Just för att också... För då är du inne i den och du är där och du vibar med den där i stunden och då lyssnar du blir mer taggad på att släppa. Alltså, Ja, om man gör färdigt den också, då är det lättare att ta ett beslut. Du gör färdigt den konsten att kunna säga okej, det räcker. Inte mer krydda. Not another stroke of a color or a sound. Att kunna säga att den är färdig. Då får man klara bild på om man vill släppa den. Eller... Just det. Men det är oftast den att den är vers inspelad. Det är 70% inspelad. Så bara, ja men fett, okej, nu har vi något. Och sen bara är det något tills... hur många år senare, så i alla fall paketera den färdigt och sen smälta det lite då man får en klara bild på om den ska ut direkt eller... Och det är också lätt hänt att man säger den är 70% färdig och sen så har man en bild helt plötsligt bara av att den är 70%. Fast sen kanske en annan dag säger man att nej men den är 100%. Yeah. Fastän den var fortfarande i samma läge. Det har också och det ändrar hela relationen till låten, versen, beatet, whatever. Men det är fett. Det är också en sån sak som kan vad som händer när man bara sätter en etikett på någonting. Och bara hur man sen beter sig efter den etiketten. Hur viktigt det kan vara. Att man faktiskt bara säger det till sig själv eller till folket i studion. Men nu är det 100%, nu är den här färdig. Är den bra nu? I sin 100% bra läxa där. För att komma tillbaka lite till det här med communityt och det här som du snackade om, chill hop och hela den biten. Faktum var att du och jag var ju på samma skiva, en av de här chill hop skivorna som hette någonting volym 5. Var det på chill hop den släppte? Rätt säker på det faktiskt. Att det var en chill hop mixtape. Okay, ja. Men kanske hette det bara. Chill hop. De har ju sina såna här essentials
de har ju sina essentials serier som de släpper varje säsong. Men sen så har de också sina så här fristående samlingsalbum också. Kanske var då. Och det var väl då det kom upp också. Det var då det hände liksom. Då fanns inte animebruden och de här andra gestalterna i bilden. Inga Spotify-listor som gick upp till miljonerna för att man hade en så här chill study playlist. Jag vet inte vad jag ville komma med det förutom att säga att vi har varit i samma spår. Det har vi. Och vi har liksom krockat, våra vägar har korsats flera gånger. Och det är fett att se att du är kvar i det du gör så som du gör det. Och för nu har vi en referenspunkt. För någon som jag, där jag inte har någon referenspunkt, så vet inte folk hur mycket jag har utvecklats i det jag håller på med. Och man hör väldigt tydligt hur det har utvecklats i den här senaste plattan. Det var det jag ville komma till. Nice. Tack så mycket. Jamen. Jag har inte fler frågor faktiskt. Vad säger producenterna här bak? Är vi är nöjda? Det var skitintressant. Och här är bara prata skitbra frågor från alla. Ja, tack så mycket allihopa. Svinintressant har det varit här. Både frågor och svar. Tack så mycket. Tack som fan för att ni styr upp detta här. Tack. Det behövs. Och det är nice. Och just också att ni gör det lokalt också. Lyfter upp folk som är verksamma här. Så jag uppskattar verkligen det här formatet också. Nice. Kul att du vill vara med. Så kära till det. Första avsnittet också. Yes, sir. Hatten av till Thank you. Many more seasons to come. Och kära till Murat. Tack så mycket. Toast to the host. Tack så mycket. Tack. Jag tycker vi... Så det är dags att wrap it up. Jag tycker vi avslutar med interlude. Search for spår 5. Yes. Lite flummigt att sluta i mitten där. Men det är nice. Tack alla. Tack så mycket. Kära till Djurgården.